Kevin Karlsson utmanar, tar sig runt också inför det här skottet. 1-0 Djurgården. Slandersson knäpper in den där. Det är pucken i offensivt läge. Kevin Karlsson med det skottet. Det är 3-0. Letar skott, försöker trä över den här. Måns Karlsson, och där är det räddning. Jetman över för Måns Karlsson, och de spelar ihop. Måns Karlsson med det här läget. Där sitter rätt på rätt plats. Linus Eriksson sätter 4. Var det mot Vant och Gradin som gjorde det? Här kommer ett läge de förmodar. Här kommer Ragnarsson av alla. Viktor Eklund spelar, och där 5-3. Gradin gräver sig till den här pucken, och sen då är det 6-3. Det finns en bra möjlighet för Johan Persson som spelar. Som här då, Henrik Eriksson 5-6.